Tänk dig 100 diktaturer på samma jord. En jord som aldrig upplevt någon form av demokrati. Och tänk dig 100 Hitlers i samma rum. Ett live som ger dig chansen att styra ditt egna land. Slösa dess resurser hur du än behagar. Och känna dig som en av världens viktigaste och mäktigaste människor. Ett perfekt live för dig som gillar politiskt spel. Ett live som kommer att ta upp många viktiga frågor som mänskliga rättigheter. Och ett live som du verkligen kan påverka till nästa live i kampanjen. Som diktator kommer du få mycket politiskt spel, bilda allianser, förklara krig och såklart handla med dina pengar och dina resurser. Flera av dessa krigsförklaringar, alliansbildningar, handelsavtal kommer sedan bli egna live i kampanjen. Varje spelare kommer få en egen perm där det är mycket information om ditt land. Allt från budget till handelsmöjligheter etc. Livet kommer utspela sig på en antingen finare restaurang, konferenslokal eller ett hotell. Då vill jag som sagt tacka för mig. Och livet utspelade sig på, ska vi se, datum, ja, april, 10-11 april. Tack för mig. Detta var diktatorernas stora möte.